Så, tjena allihopa, Sniffer94 tillbaka och idag så kör vi lite Call of Duty Black Ops 2 igen. Jag fick det här gameplayet på livestreamen så jag tänkte jag vill inte dissa det här gameplayet. Men nästa video så kommer det bli något annat gameplay och jag antar att alla kommer skriva i kommentarerna att jag ska spela WoW. Men det är lugnt, jag ska lösa WoW på något sätt faktiskt. Jag tänkte jag skulle livestreama det imorgon faktiskt. Men hur som helst, det här var, by the way, den här låten var den första elektrolåten som släpptes på Monster Cat. Men jag måste faktiskt ärligt talat gå över till topicen idag, för den är ganska så seriös faktiskt. Det handlar om PC gaming i största allmänhet egentligen faktiskt, när det kommer till just game releases och sådana grejer. Det här topicen var egentligen skickad från någon i chatten på livestreamen igår. Jag kommer inte ihåg ditt namn, förlåt, men det var en skitbra idé att snacka om det här. Han skrev det här att varför, vet du det, man inte får reda på att till exempel saker och ting släpps till PC. Ni förstår, Grand Theft Auto till exempel, det är ett jävla bra spel liksom. Det är en stor release. Men vi vet inte än 100% om det kommer släppas till PC. Självklart kommer det släppas till PC någon gång. Man kan bara förutspå, det kommer det göra. För att Rockstars historia ligger att när de har släppt sina Grand Theft Auto så släpper de alltid PC-versionen lite senare, typ ett år senare. Men jag undrar bara, varför i helvete man gör en sån grej? Varför ska, jag vet inte, massor med Xbox och PS3-spelare få liksom någon sorts exclusive release och bara, varför ska konsol vara prioriterat hela tiden? För jag känner att jag är väldigt ledsen över det, för att vi PC-gamers, vi fucking hardcore, och anledningen till att vi är fucking hardcore, och ta inte illa upp ifall någon kör mycket konsol och sådana grejer, men ärligt talat, folk som kör PC är hardcore, för vi investerar jävligt mycket pengar i datorer, vi investerar mycket pengar i bra utrustning, massor med såna jävla grejer som Xbox-spelarna inte gör, tycker jag i alla fall i min åsikt. Men det jag hatar framförallt liksom, varför ska hela tiden liksom vi PC-spelare vara andra hand? Vi ska fan vara första hand egentligen. Men jag kan acceptera det att vi PC-gamers inte är särskilt stora på det sättet som Xbox-spelarna är, för de är tydligen, ja, the superior race. De är liksom det är många som spelar konsol, men inte lika många som spelar PC. Därför tänker företagen, okej, men då släpper vi allting till konsol först. Sen får vi se hur det blir med de där efterblivna PC-spelarna där. De är lite efterblivna. Men det är inte svårt att porta över ett konsolspel till PC. Det är piece of fucking cake. Och jag menar, liksom, det krävs inte särskilt mycket arbete för att göra det. Lite arbete krävs det kanske, men kom igen för fan. Vill ni tjäna pengar eller vill ni inte tjäna pengar? Men många företag tänker säkert, åh, men de kommer bara piratkopiera vårt spel. Fixa eran jävla säkerhet då. Det är inte, för i helvete, vi som är ärliga PC-gamer som inte laddar ner spel, ska vi behöva, neddragna i tomma intet bara för att folk håller på att ladda ner? Kom igen för fan, ge er med det där alltså. Shit alltså. För jag vet inte, skaffa säkerhet på era spel och så kommer alla bli glada. Skaffa DRM om det är så, jag bryr mig fan inte om jag behöver connecta till online på min dator för att kunna köra PC-spel. Det är ärligt talat, jag bryr mig inte. Så länge jag får mina spel på PC. Och jag fattar inte, spel som släpps exklusivt till Xbox, varför släpps de inte till PC för? Typ Halo till exempel, varför släpps inte Halo till PC längre för? Liksom, Microsoft är ju ändå de som äger liksom operativsystemet Windows. Varför ska inte liksom, det var någon sorts sammanband där? Varför kan inte liksom spel som släpps på Xbox, varför kan inte det släppas på PC för? Jag får damp. Vad tycker ni om det här? Skriv en kommentar och gilla gärna videon. Ha det gött allihopa, vi ses!